väldigt roligt att se så många här. Jag säger också varmt välkomna hit till den här kvällen. Är Gud ett moraliskt monster om gudsbilden i Gamla testamentet? Det är vad den här kvällen ska handla om. Jag tror jag börjar med ett citat av Nietzsche. Han har sagt så här. Det är min ambition att säga i 10 meningar vad andra säger i en hel bok. Och det är väl ungefär min ambition den här kvällen. Alltså, det är ett jättestort ämne, gudsbilden i Gamla testamentet. Och det skrevs långa, omfattande böcker som försöker avhandla det ämnet. Om ni vill läsa något på engelska som är väldigt bra, så finns det en bok som heter Is God a Moral Monster? Om ni vill läsa en hel bok och inte ha 10 meningar. Så kan jag också rekommendera den boken. Så med det vill jag säga att jag förstås, det finns väldigt mycket som jag kommer att lämna okommenterat och som jag inte kan säga någonting om. Det finns väldigt mycket mer att säga än det jag kommer att ta upp ikväll. Men jag hoppas att det jag kommer att säga är meningsfullt och stimulerande. Vi har mycket av kristendomskritik runt omkring oss. Och de senaste åren så har mycket av kritiken kommit från den grupp som ofta kallas för nyateisterna, med Richard Dawkins i spetsen. Och i boken The God Delusion, är Gud en illusion, så beskriver Richard Dawkins Gud så här. Och om du är kristen så är jag glad att du sitter ner när jag läser upp vad han säger. Gud, enligt Richard Dawkins, när han har läst framförallt Gamla testamentet, Gud är en småsint, orättvis, hårdhjärtad maktmänniska. En hämndlysten, blodtörstig etnisk rensare. En kvinnohatare, en homofob, rasist, barnamördare, folkmördare, sonmördare. En sjukdomsspridande, storhetsvansinnig, sadomasochistisk översättare. Som nyckfullt och illasinnat slår åt höger och vänster. Slutcitat. Ja, det är en mening där Richard Dawkins har staplat ungefär så många invektiv som finns i det svenska språket efter varandra och applicerar dem allihopa på Gud. Ja, någon som vill älska och tro på Gud, som vill följa och lyda Gud, som vill... Ja, det känns ju inte särdeles attraktivt. Den här bilden av Gud vandrar omkring ganska mycket i vår kultur. Och vi måste förstås ge en respons. Och man kan nog säga att en hel del kristna som läser Bibeln och läser Gamla testamentet kanske inte skulle formulera det så här, men dock får en mängd frågor kring specifika bibelställen. Hur är Gud egentligen? Är han pålitlig? Men så kanske man inte alltid vågar lyfta upp frågorna till ytan, utan man trycker bort dem. Och jag tror inte vi tjänar på det. Så jag ska försöka att lyfta upp till ytan en hel del frågeställningar. Innan vi sätter igång med det, vad står på spel? Det kan vara väsentligt. Vad står på spel när vi diskuterar det här? När man lyssnar till nyateisterna så använder de detta väldigt ofta som ett allmänt argument mot kristen tro och mot Guds tro. Alltså man beskriver Gud på ett sätt som gör att det är omöjligt att säga jag tror på Gud. Och därmed så blir det ett argument mot Guds existens. Det är ett sätt att försöka punktera hela Guds tron genom att ge en omöjlig bild av vem Gud är. Och så sen säger, ja men det kan du inte tro på. Och så blir man då tvingad att säga, nej, det gör jag förstås inte. Men i verkligheten så är detta inte en fråga om Guds existens eller den kristna trons sanning. Jag har aldrig träffat någon som säger, jag tror på Gud på grund av 3:e Mosebok och något visst konstigt ställe. Jag är kristen på grund av, och så det konstigaste stället i Gamla testamentet. Nej, så fungerar det ju inte. Det här är inte en fråga om Guds existens eller den kristna trons sanning förstås. Det är ju en fråga om bibelsyn. Alltså om Richard Dawkins har rätt, så undergrävs inte den kristna tron eller Guds existens, utan då undergrävs tron på Bibelns ofelbarhet. Och det är klart att man kan tycka att det är problematiskt. Men vi måste se vad det är som står på spel. Det är inte frågan om Guds existens.
eller den kristna trons sanning? Det är en bibelsynsfråga. Låt mig också påminna om ett ställe i Nya testamentet. I andra Petrusbrevet så skriver Petrus om sin apostlakollega Paulus. Och Paulus har börjat producera brev och Petrus kämpar en del med innehållet i vissa av breven och skriver så här: det finns somligt som är svårt att förstå i det som Paulus skriver. Det är det sammanhanget. Det finns somligt som är svårt att förstå, och detta, liksom vad som står i de övriga skrifterna, förvränger okunniga och obefästa människor till sitt eget fördärv. Och jag håller verkligen med Petrus. Det finns somligt som är svårt att förstå. Och jag gör inga som helst anspråk ikväll på att förstå varje del av Bibeln. Utan jag kan med enkelhet instämma med Petrus. Det finns somligt som är svårt att förstå. Och så finns det en hel del som man kan förvränga. Och det kommer vi också att se under kvällens lopp. Men låt oss se vad som är möjligt att förstå. Det är ju mer konstruktiv början. Vad som är möjligt att förstå. När Ronny Ambjörnsson, som är professor i idéhistoria, recenserade Dawkins bok i Dagens Nyheter, så gjorde han följande reflektion. Den stridbare ateisten Richard Dawkins går möjligen segrande ur sin boxningsmatch med Gud, men bara om man bortser från 500 år av bibeltolkning. Det var en bra kommentar. Alltså, Richard Dawkins kan vinna sitt case bara om man bortser från frågan om bibeltolkning. Och motfrågan är förstås, varför ska vi göra det? Och mycket av det jag kommer att säga här handlar om frågan om vad som är en sund och berättigad tolkning av Bibelns texter. Och min grundläggande kritik kommer att vara att Richard Dawkins bortser från vad som är en rimlig förståelse av texterna. När man läser Richard Dawkins beskrivning av Gud så blir man ju ganska ställd. Hur har han kommit fram till den här bilden av Gud? Om man själv har läst i Gamla testamentet så noterar man ju att kontrasten mellan Richard Dawkins beskrivning av Gud och hur människor som själv upplevde de händelseförlopp som Gamla testamentet beskriver, hur de uppfattade Gud. Låt mig citera ett lite längre avsnitt ur Gamla testamentet där en känd gestalt som fick se mycket av Guds handlande uttrycker sin bild av Gud. Jag citerar från psalm 103. Lova Herren min själ. Hela mitt jag vill prisa hans heliga namn. Lova Herren min själ. Minns allt det goda han gör. Han förlåter alla mina synder och botar alla mina sjukdomar. Han räddar mig från graven och kröner mig med nåd och barmhärtighet. Han fyller mitt liv med allt gott och jag blir ung på nytt som en örn. Herren handlar rättfärdigt och ger de förtryckta deras rätt. Mose fick lära känna hans gärningar, Israels folk hans verk. Barmhärtig och nådig är Herren, sen till vrede och rik på kärlek. Han går inte ständigt till rätta med oss. Hans vrede varar inte för evigt. Han handlar inte mot oss som vi förtjänat. Han ger oss inte våra synders lön. Ty så hög som himlen välver sig över jorden, så väldig är hans nåd över dem som fruktar honom. Så långt som öster är från väster, så långt från oss förvisar han vår synd. Som en far visar ömhet mot barnen, så visar Herren ömhet mot dem som fruktar honom. Vilken kontrast. Har de läst samma bok? Är det samma Gud de talar om? Rik på kärlek och sen till vrede. Det här är kung David vars hela hjärta och liv är uppfyllt av lovsång och tacksamhet över vem Gud är och över vad Gud har gjort. Och det som överväldigar David är Guds nåd och barmhärtighet och kärlek. Hur hänger det ihop? Hur kan man läsa en bok så olika? Jag kunde ju läst 100 andra sådana här ställen ur Gamla testamentet.
Ta ett exempel från andra Mosebok, från förbundet som Gud sluter med Israel på Sinai berg. Där står det: Herren, Herren är en barmhärtig och nådig Gud, sen till vrede och rik på kärlek och trofasthet. Han håller fast vid sin kärlek mot tusende. Han förlåter synd och skuld och brist, men lämnar inte den skyldige ostraffad, utan låter straffet för fädernas skuld drabba barn och barnbarn in till tredje och fjärde led. Så hur är proportionerna mellan Guds kärlek och Guds vrede? Ja, matematiskt här så är de 1000 mot 3. Eller hur? Förhållandet mellan Guds kärlek och Guds vrede är 1000 mot 3. Alltså Gamla testamentet håller fram Guds kärlek. Nu kan vi ju fortfarande haka upp oss på vad är detta? Att han låter straffet för fädernas skuld drabba barn och barnbarn till tredje och fjärde led. Ja, låt oss notera först kontrasten mellan in till tusende och 3 och 4. Men det här måste också förstås utifrån antikens värld. I antikens värld så flyttade man inte hemifrån och bodde i studentkorridor och singelhushåll och så. Där är ju storfamiljen det självklara. Hur många generationer består en storfamilj av? Ja, 3 till 4. Vad händer i en familj? I vår sorts, det som är vanligt i vår kultur med en kärnfamilj, eller i den antika världens storfamiljer med 3-4 generationer. Det som sker med en person kommer att påverka alla i familjen. Välsignelse som kommer över en person kommer ju drabba 3-4 generationer som får del av den välsignelsen. En straffdom över en person kommer ju att få negativa konsekvenser för de andra i storfamiljen, 3-4 generationer. Så vi inte misstolkar det som sägs här. Eller profeten Hesekiel: Så sant jag lever, säger Herren Gud, jag önskar inte den gudlöses död. Jag vill att han upphör med sina gärningar och får leva. Det är Gamla testamentets Gud. Han vill människor väl. Han är inte ute efter att straffa och förgöra. Han vill gott. Men hur kan man då läsa Gamla testamentet och komma fram till Richard Dawkins bild? Ja, när jag försöker studera det här så tycker jag att det finns 5 problem i nyateisternas läsning av Gamla testamentet. Det finns 5 problem, jag ska försöka identifiera dem, som gör att de landar i den här nidbilden av Gud. För det första, nyateisterna bortser från Bibelns storyline. Alltså från Bibelns stora berättelse. Låt mig ta ett exempel. Jag vet inte om det är någon av er som är Sagan om ringen-fans. Gillar Tolkien. Om man tar böckerna, eller ännu hellre filmerna. Sagan om ringen. Och så identifierar man den värsta kampscenen, stridsscenen. Med de värsta odjuren och monstren. De vidrigaste händelseförloppet. Mest våld och ondska koncentrerat i ett antal bildsekvenser. Och så kör man upp den bildsekvensen i ansiktet på en person som inte vet någonting om Tolkien och inte vet någonting om Sagan om ringen. Man får bara det utsnittet. Hur reagerar de flesta? Ja, med avsky. Vad är detta? Ta bort det. Det är bara våld och ondska. Det är avskyvärt. Men ett Tolkien-fan hade ju sagt: vänta. Du kan ju inte döma ut hela det här verket på grund av den scenen. Det här är ju insatt i ett sammanhang. Om du ser hela historien så skulle du förstå att den kampen, den striden var man tvungen att utkämpa. Det fanns ingen annan väg. Och sätter du in det i sammanhanget så ser du någonting mycket mer än just det våldsamma i den scenen. Och så är det förstås med Bibeln. Det är en barnlek att identifiera en obehaglig scen i Gamla testamentet. Trycka upp den i ansiktet på någon och säga: titta, så hemskt. Ja, alla skulle säga ja. Fy, vad hemskt. Men då gör man inte rättvisa åt Gamla testamentet. Den övergripande berättelsen. Det handlar ju om en Gud som skapar världen och så gör världen uppror. Och så väljer Gud inte att förkasta världen, inte att skapa en annan värld och börja med en ny mänsklighet, utan att sträcka sig ut efter en vilsegången upprorisk värld.
Att söka efter det förlorade, att sträcka sig ut, att aldrig ge upp, att börja om och om igen med människor som misslyckas och trampar fel. Och så har Gud en underbar frälsningsplan för att föra mänskligheten tillbaka till sig själv. Det är den stora berättelsen. Och man måste sätta in delberättelserna i det sammanhanget. Det handlar om en Gud som söker upp det vilsegångna därför att han älskar den värld han har skapat. För det andra. Nyateisterna bortser från Guds begreppet. Och nu börjar vi tänka lite här. Om man ska förstå vad jag menar. Men jag får ta en illustration. Om jag den här kvällen stjäl din plånbok så blir jag en tjuv. Du har tagit det som är ditt. Men om du av staten bötfälls för att du har gjort något som bryter mot Sveriges lagar så är det inte stöld. Det är något annat. Själva handlingen är helt identisk. Någon tar mot din vilja dina pengar. I det ena fallet, om jag tar dina pengar ikväll så är jag en tjuv och det är stöld. Om staten utdömer ett straff för ett brott du har begått och straffet är böter så är det gott. Det är moraliskt riktigt att det straffet utdöms. Om jag ännu värre skulle kidnappa dig och låsa in dig i ett källarrum här i fastigheten då är det väldigt hemskt. Det är kidnappning och ett allvarligt brott. Om staten däremot, därför att du har begått ett allvarligt brott, låser in dig i ett fängelse, så är det inte kidnappning. Det verkar alltså som att jag respektive staten står i olika relation till dig. Och att en handling som till själva handlingsmönstret ser likadan ut måste bedömas helt olika om det är jag som gör den mot dig eller om det är staten som gör den mot dig. Okej, om det nu är så, skillnaden mellan statens och en individs relation till dig, hur mycket mer är det inte då när det gäller Guds relation till dig? Så här. Man kan inte bedöma Guds handlingar så som vi bedömer våra handlingar mot varandra, därför att Gud är Gud. Och det blir barnsligt att ställa in Gud i ledet av oss människor och göra honom till en av oss och börja bedöma hans handlingar så som vi bedömer varandras handlingar. Därför att Gud har fullständigt andra rättigheter än vad du och jag har i relation till varandra. Han har skapat oss. Han har gett oss livet. Och det innebär, tycker illa om det eller inte, men det innebär att han har rätt att ta vårt liv. Det ligger i Guds begreppet. Eller hur? Om han är Gud. Hur ska du kunna anklaga honom? Han har gett dig ditt liv och han kan avsluta ditt liv. Jag har ingen rätt att avsluta ditt liv. Det är ett väldigt allvarligt brott. Men man kan inte jämföra vad Gud gör med vad en människa gör. De har inte förstått vad det innebär att vara Gud, vad som ligger i Guds begrepp. Gud har för andra helt andra möjligheter. Om en människa avslutar en annan människas liv, ja då kan man aldrig reparera det, göra någonting åt den skada man har åsamkat, så att säga. Gud har helt andra möjligheter. Han har en hel evighet på sig att upprätta, att välsigna, att kompensera, att handla på nytt med den människan, eller hur? Han har helt andra möjligheter än vad vi har. Jag försöker inte få bort en diskussion om är Guds handlande gott eller ont? Vi kan självklart få diskutera och försöka förstå varför Gud gör som han gör. Men vi kan inte placera in Gud i raden bland oss. Då har vi inte förstått vem Gud är. För det tredje. Nyateisterna bortser från Guds plan i historien. Bibelns Gud har valt att arbeta i människans historia. Att kliva in i historien och inifrån historien. Väldigt långsamt, sett ur vårt perspektiv, väldigt långsamt vinna världen tillbaka. Avgörande steg skedde för 4000 år sedan när han,
när Gud kontaktar en individ och hans familj Abraham och börjar vandra med honom och börjar bygga någonting, ett folk, och i det folket händer det sen som vi menar är avgörande för hela världens frälsning, att Messias föds. Gud jobbar inifrån historien, men det innebär att Gud blir så att säga smutsig om fingrarna, att det stänker på Gud, eftersom den här historien är full av bristfälliga människor och det är de enda han har att jobba med. Det här innebär att man måste, när man läser Gamla testamentet, skilja mellan det som är deskriptivt, det som beskriver vad som har hänt, och det som är preskriptivt, det som är föreskrivet av Gud. Massor med saker händer i Gamla testamentet som är hemska, men som inte är befallda av Gud, utan som är en beskrivning av vad människor gör. När folk frågar mig, ja men alla krigen i Gamla testamentet som Gud befaller, vad säger de då? Jag brukar vara lite elak och fråga tillbaka, vilket krig tänker du på? Och det är klart ingen som vet det. Va? Det är bara en vandringshistoria, att Gamla testamentet är alldeles tjockt av krig som Gud befaller. Nej, så är det ju inte. Det finns krig som Gud befaller, mer än ett. Men det finns också väldigt många krig som inte alls är befallda av Gud. Och som inte är i enlighet med Guds vilja, utan som är krig av precis samma eländiga orsaker som de flesta krig idag utkämpas av maktbegär och stammotsättningar och ekonomiska motiv och så vidare. Bibeln beskriver en massa saker som händer, men som Gud inte backar upp. Eller ta en sån sak som polygami. Gamla testamentet fram till åtminstone fångenskapen i Babel så förekom det polygami bland Guds folk. Bejakar Gud det? Nej, det noggranna läsaren av Bibeln noterar ju att det preskriptiva, vad Gud vill, det sägs ju i kapitel 1 och 2. Där Gud skapar manligt och kvinnligt och sen själv ger instruktionen. Därför ska en man överge sin far och sin mor och hålla sig till sin hustru, och det två ska bli ett kött. Och sen kommer polygamin i kapitel 4 i ett sammanhang som är alldeles fulladdat av uppror mot Gud. När Lemek väldigt tydligt avsätter Gud, är uppfylld av våld och självhävdelse och skryter med sig själv. Och han tar två hustrur. Och läsaren förstår direkt, det där att han tar två hustrur, det bryter med vad Gud vill och är ett uttryck för hans gudsuppror. Och sen är det många historier som har följt den vägen, också bland Guds folk. Därför att många har varit ganska mycket barn av sin tid, lika mycket som de har varit Guds barn. Men det är inte detsamma som att Gud bejakar det. Vi ska vara ganska tacksamma att Gud kan tänka sig att jobba med ofullkomliga, bristfälliga och ganska vilsna människor. För annars hade vi inte haft någon chans. Så det, i en viss mening stänker det på Gud. Men vi måste hålla isär vad som beskrivs av vad människor gör och vad som är ett uttryck för Guds vilja. Det här att Gud jobbar i historien innebär också att skeenden är inte statiska. Man relaterar inte till Gud likadant genom hela Gamla testamentet. Läs patriarkhistorien om Abraham och Isak och Jakob. Då bygger man små husaltar och tillber Gud. Där finns inte offer för synd och så. Sen blir Israel, när det har blivit ett folk, en teokratisk nation med ett väldigt utvecklat gudstjänstsystem och mycket tydligt offersystem med försoning för synd. Sen kommer en ny period när Israels folk inte nöjer sig med att ha Gud som kung, utan vill ha också en mänsklig kung, och teokratin träder i bakgrunden och många saker går fel på grund av detta. Och det slutar med att folket är i exil i Babel och templet är ödelagt och man kan inte leva i förbundet och man kan inte följa offerlagarna. Man kan helt enkelt inte relatera till Gud så som man gjorde innan templet förstördes. Så man måste läsa Gamla testamentet också utifrån det historiska skeendet. Sånt här bortser Nya testamentet från och plockar som om allting var liksom en nivå, ett skikt i Gamla testamentet. För det fjärde, Nya testamentet misstolkar Mose lag. Det är ju extra tacksamt att plocka verser ur lagen. I grova drag andra Mosebok 20 till slutet av femte Mosebok.
Nyetisterna misstolkar Mose lag. Mose lag, förbundet på Sinai, måste man förstå utifrån en dubbel kontext. Man måste förstå den utifrån samtiden. Det här är en lag, ett förbund som Gud sluter med Israels folk. Antagligen runt 1400 före Kristus. Alltså främre orienten för i runda tal 3500 år sedan. Och Gud han relaterar till människor i den kulturen och den tiden. Och sen måste man förstå det i den sammanlagda bibliska undervisningen. Vad som har hänt sen. Och sätta in det förbundet i helheten av Bibelns undervisning. Och här kan vi gärna vara lite självkritiska. Här tycker jag både kristna och icke-kristna måste lära sig att göra lite mer seriösa studier av Gamla testamentet. Och inte bara kristna rycker en trevlig vers man tycker sig hitta i förbundet från Sinai och blundar för de andra. Och nyatisterna rycker en provocerande, märklig vers. Och båda är egentligen lite slarviga kanske med vad vi gör av de här texterna. Låt mig be lite mer konkret. Richard Dawkins säger så här. Har de som håller fram Bibeln som en inspiration till moralisk rättrådighet den ringaste aning om vad som verkligen står i den? Följande försyndelser förtjänar dödsstraff enligt tredje Mosebok kapitel 20. Att förbanna sina föräldrar, begå äktenskapsbrott, gå i säng med sin styvmor eller svärdotter, vara homosexuell, gifta sig med en kvinna och hennes dotter, begå tidelag, alltså ha sex med djur, och till råga på allt ska det arma djuret också dö. Man blir förstås också avrättad för att man arbetar på sabbaten. Vad ska man säga om detta? Ja, jag blev ju direkt lite misstänksam kring Richard Dawkins sätt att läsa Gamla testamentet när jag säger att han säger att tredje Mosebok 20 talar om dödsstraff för att vara homosexuell. Vilket texten absolut inte gör. Det här är ju en inläsning av moderna kategorier om identitet och läggning och så. Läs tredje Mosebok 20, den talar bara om yttre handlingsmönster. Ja, om man går in lite noggrannare så kan man säga att det där var inte ett tillfälligt slarv. Richard Dawkins har rätt i att det finns dödsstraff för många handlingar i Gamla testamentet. Räknar man samman det så är det 16 olika brott som det talas om där dödsstraff, det talas om dödsstraff. Men man ska också notera att dödsstraffet enligt lagen själv kunde omvandlas till böter. Alltså man var inte tvungen att utdöma dödsstraff. Andra Mosebok 21 och 30. Men blir han ålagd en lösensumma ska han betala allt vad som åläggs honom till lösen för sitt liv. Alltså ett brott som å ena sidan det var stipulerat dödsstraff för. Och syndens lön är döden. För att citera Nya Testamentet. Det fanns också andra lagar som sa att man behövde inte utdöma det. Utan det kunde omvandlas till dödsstraff. I fjärde Mosebok 35 så sägs det att det finns ett undantag. Överlagt mord fick man inte göra om till böter. Ni får inte ta emot lösen för en mördares liv. Förtjänar hans brott döden ska han straffas med döden. Det är klart, överlagt mord det är också det allvarligaste brott som en människa kan begå. Och vi har ju fortfarande i vår tid, vi tillämpar inte dödsstraff, men vi har ju livstidsfängelse som ju är ett sätt att säga du har förverkat din rätt att leva, vi tar inte ditt fysiska liv. Men vi gör en väldigt stark markering kring överlagt mord. Ja, det här är ett exempel på att ska vi nu diskutera Moselag, då måste vi ju diskutera den i sin helhet och inte bara rycka en vers och ignorera andra verser som är högst relevant för det vi pratar om. Den som är van att läsa i Gamla testamentet kan ju också se att de här dödsstraffslagarna tillämpades inte speciellt ofta, eller hur? Många av de här försyndelserna begår ju människor i Gamla testamentet utan att det utdöms dödsstraff. Så de har väldigt mycket en funktion av att markera allvarligheten i att bryta med Guds vilja. Ta ett annat exempel, synen på slaveri. Nyatisterna vill gärna tala om att Bibeln skulle vara för slaveri. Och då har vi ett problem här att när vi tänker kring slaveri, då tänker vi ju på det som vi lite mer i närtid känner till som slaveri, den transatlantiska slavhandeln, alltså när människor i Afrika
togs till fånga, kidnappades, fördes över Atlanten främst och såldes i USA till en förfärlig tillvaro där i förtryck. Och då läser vi tillbaka det i Bibelns texter. Men det är helt ohistoriskt. Slaveriet i antikens värld hade väldigt många andra nyanser än det här. Och det kan man se bara på själva orden som används. Samma ord på hebreiska betyder både slav och tjänare. Och det är ju för oss två ganska olika saker. Men det här var en mycket bred kategori. Och notera då, om man läser Gamla testamentet, så förbjuder den uttryckligen det vi förknippar med slaveri, det transatlantiska slaveriet, att man kidnappar och för bort och säljer folk. Så här står det i Andra Mosebok 21. Den som rövar bort en människa ska straffas med döden, vare sig han sålt den bortrövade eller den är påträffas hos honom. Det är ett av de 16 brott det är dödsstraff på, att förslava någon. I antikens värld var det vanligt att man sålde sig själv som slav. Om man inte hade möjlighet att hitta en utkomst själv, så var det ett sätt att få mat och husrum att sälja sig själv som slav. Och det är ju någonting ganska annorlunda. Gamla testamentet kan tala om det. Om din broder kommer på obestånd och måste sälja sig till dig. Och sen finns det regler för hur man ska hantera det där. Gamla testamentet visar omsorg om slavar. Det står så här. En slav som har rymt, 5 Mosebok 23, en slav som har rymt från sin herre och tagit sin tillflykt till dig, ska du inte utlämna åt hans herre. Låt honom stanna hos dig och bo i vilken han vill av dina städer efter eget tycke. Du får inte behandla honom illa. Alltså om någon blir illa behandlad så man flyr, så är andra personer förpliktigade att visa omsorg om den personen. Inte återlämna den till personen som har behandlat honom eller henne illa. Utan man måste ge en god tillvaro åt den personen. I Anchor Bible Dictionary under uppslagsordet slavery står det så här. I Bibeln har vi den första begäran i världslitteraturen om att slavar rätteligen ska behandlas som människor och inte enbart utifrån sina herrars intressen. Alltså, det är de bibliska texterna som vi börjar få signaler som i förlängningen kommer att upphäva slaveriet. Vi kunde ha tittat på många saker i Mose lag som visar att det finns en högtstående etik i Gamla testamentet. Om omsorgen om den fattige, om den svage, om flyktingen, om främlingen, om änkan. Om likhet inför lagen oavsett social rang. Om rättssäkerhet, att inte dömas utan vittnen. Det saknas kroppsstympning som annars var ett väldigt normalt straff. Gamla testamentet bedömer brott mot människor som något allvarligare än ekonomiska brott. Någonting som våra politiker borde fundera över, tycker jag. Och vi kunde ge många exempel på en högtstående etik i Gamla testamentet. Läs till exempel 3 Mosebok kapitel 19 om du vill ha en sammanställning av det. Kan jämföra med det som finns i kulturerna runt omkring. Och vi har en del lagtexter från omgivande länder och kulturer i denna tid. Och Gamla testamentet framstår som en mycket högtstående etisk undervisning. Samtidigt så är det förstås också så att det finns mycket i Gamla testamentet som vi skulle säga att det här är primitiva lagar. Varför är det det? Och det är det som vi skulle säga primitiva lagar som nyateisterna hugger tag i. Jag tror huvudanledningen är att man kan inte förändra en kultur i ett slag. Vi har erfarenhet av det under 1900-talet. Hur snabbt kan en kultur gå från diktatur till demokrati? Det tar tid. Du gör det inte på en vecka, inte på ett år, inte i en generation. Det tar lång tid om du ska förändra institutioner, om du ska förändra attityder, om du ska förändra tänkesätt. Det tar väldigt lång tid att förändra en hel kultur. Så är det också för Gud som har valt att jobba inifrån historien med ett folk. Det tar tid för Gud. Det går inte att skapa det perfekta i ett slag. Läs ett citat från just den här boken av Paul Copain.
Han säger så här: på grund av att Israel är inbäddat i Främre Orientens hårda, moraliskt problematiska sociala miljö är Gamla Testamentets lagar på sina ställen moraliskt underlägsna, även om de erbjuder dramatiska gradvisa förändringar. Den mosaiska lagen syftar till att reglera och begränsa tolererade strukturer som krig, polygami, patriarkat, slaveri, och tillåter olika sociala strukturer på grund av människohjärtats hårdhet. Även om den inte fullt ut uttrycker det gudomliga idealet pekar Mose lag ofta i riktning mot det. Trots att Sinaiförbundet innebar betydelsefulla framsteg i relation till den omgivande främorientaliska omgivningen så var lagen inte det slutgiltiga ordet. Ett nytt förbund skulle komma där lagen är skriven i människornas hjärtan. Ett förbund som överträffar det tidigare förbundet och som innesluter alla folk som Guds folk. Se till exempel Jeremia 31 och Hesekiel 36 och 37. Med teologen N.T. Wrights ord, lagen gavs för en specifik tid och period och sattes sedan åt sidan. Inte därför att den var något dåligt som nu lyckligtvis hade avslutats, utan därför att det var något gott vars syfte nu hade fullföljts. Problem nummer 5. Nyateisterna missförstår inte bara Mose lag, utan de missförstår den kristna läsningen av Mose lag. Här är några citat från några av Richard Dawkins kollegor så att säga. Sam Harris kan tala om Guds tidlösa visdom, eller Christopher Hitchens om Guds oföränderliga lagar. Om man tänker sig att vi som kristna, eftersom vi tror att Bibeln är Guds ord, också tillämpar, eller borde tillämpa om vi tror vår tro på allvar, varje ord som finns i Bibeln. Men då missförstår man ju hur vi tänker. Låt mig ge ett exempel här. Bara för att få igång våra tankar på det här området. Det här är från Matteus 10. Jesus sänder ut de 12 på en missionsresa. Det står så här: dessa 12 sände Jesus ut och han befallde dem: ta inte vägen till hedningarna och gå inte in i någon samarisk stad. Gå istället till de förlorade fåren i Israels folk. Förkunna på er väg att himmelriket är nära. Skaffa inte guld eller silver eller koppar att ha i bältet, ingen påse för färden, inte mer än en enda skjorta, inga sandaler och ingen stav. Ty arbetaren är värd sin mat. Okej, det här står i Bibeln, det är till och med Jesus som säger det. Och då uppstår ju frågan här. Får vi som kristna inte missionera bland hedningar? Att många av oss sitter här och tror på Jesus måste ju bero på att folk inte har lytt Jesus här. Gå inte till hedningarna. Och får en missionär inte ha någon packning, packa bara liksom ingen extra skjorta, får bara resa i det du har på dig. Ja, men det här är Jesus som säger, det är ju en befallning från Jesus. Ja, nu förstår ju alla att ja, man måste fundera på vem som är adressaten. Jesus talar nu inte till alla kristna i alla tider och säger att detta är vad som gäller. Han talar ju till de 12 i en specifik situation innan hans död och hans uppståndelse. Då de ska ut på en predikoresa i Israel och kan ge dem speciella förutsättningar. De ska inte ta med sig en massa saker. De ska bli försörjda av dem som de kommer till och som tar emot deras budskap. Men sen händer ju andra saker senare. Att Jesus säger att gå ut i hela världen. Och han ger inga instruktioner om skjortor och sandaler, utan det verkar vara relativt fritt hur man lägger upp sin missionspackning. Alltså frågan avgörs om vem som är adressaten. Jag är inte jude 2000 före Kristus, eller hur? Vem gavs Mose lag till? Det judiska folket på berget Sinai. Man måste fundera över vem som är adressaten. Mose lag är en del av en historisk berättelse. Det är inte Guds sista ord, eller hur? Det har hänt saker och ting efter. Redan i lagen själv talas det om att det ska komma en ny Mose. Profeterna talar om ett nytt och bättre förbund som inte är skrivet på stentavlor utan ska skrivas i människans hjärta. Talas om att anden ska ges. Gud ger nya saker. Jesus kunde se ofullkomligheten i Gamla testamentets lag. När de frågar honom, varför tillät Mose att man kunde ge skilsmässobrev? Och Jesus var, därför att ni är så förstockade. Men från början var det inte så. Så han ser ju det ofullkomliga i att Gud måste jobba i en
i en historia där människor är trasiga. Och i det läget där män förskjuter sina hustrur, så var det väldigt viktigt, eftersom nu män gjorde det, att en kvinna kunde kräva ett skilsmässobrev, alltså ett bevis på att hennes äktenskap var upphävt, så att hon hade möjlighet att gifta om sig och få en försörjning och inte tvingas ut i prostitution eller någonting annat. Så det var ju en omsorg, eftersom människans hjärta var hårt. Om man inte levde i enlighet med vad Gud hade tänkt, så måste Gud reglera saker och ting. Det verkar vara Jesu perspektiv. Mose lag hade sin tid fram till Messias. Det var skuggan av det som skulle komma. Nu har verkligheten kommit i och med Kristus. Eller för att citera Hebreerbrevet 8. Genom att tala om ett nytt förbund har han gjort det förra föråldrat. Och man kan ju bara gå in i vilken kristen församling som helst och säga att vi tillämpar ju inte andra Mosebok 20 till femte Mosebok 34 rakt av, eller hur? För vi läser det i ljuset av vad Gud har gjort senare. Så, jag menar att den gudsbild som Richard Dawkins lyfter fram är ett resultat av att han inte seriöst läser Gamla testamentet. Inte förstår det, varken i dess främre orientaliska kontext, vad det betyder när det gavs, eller i den bibliska kontexten, vad det betyder sammantaget. I ljuset av vad Gud har gjort också efter förbundet på Sinai och efter profeterna i och med Jesus. Låt mig kortfattat bara få säga några få saker om kriget som Gud befallde. Det finns ju ett krig som verkligen är ett krig som Gud befaller. Och det finns texter runt det kriget som tillhör de texter som är mest svårsmälta att läsa. Nämligen texterna om intåget i Kanaans land när israeliterna förgör och fördriver folken som bor där. Hur ska man förstå det? Det beskrivs i Gamla testamentet som en unik engångshändelse. Det är ett Herrens krig. Och det råder ingen tvekan om det. Det är Herren som ger israeliterna landet. Det är land som han hade lovat fäderna. Och Josua kan säga när man har intagit landet: ni har själva sett vad Herren er Gud har gjort med alla dessa folk ni mött. Herren er Gud har själv kämpat för er. Detta är ett krig som Gud befaller, och det är ett krig där Gud är härföraren. Det går inte att komma undan. Det är tydligt i texterna. Hur ska man förhålla sig till det? Om man börjar med att försöka låta texterna själv svara på det. Varför sker detta? Varför invaderas Kanaans land? Ja, i texterna så ges det en moralisk motivering. Att det är en berättigad straffdom från Guds sida. I femte Mosebok står det så här: då nu Herren din Gud driver dem undan för dig, må du inte säga vid dig själv: för min rättfärdighets skull har Herren låtit mig komma in i detta land och ta det i besittning. Ty dessa hedningars ogudaktighet är det som gör att Herren fördriver den för dig. Inte din rättfärdighet och din rättsenhet är det som gör att du får komma in i deras land och ta det i besittning. Utan dessa hedningars ogudaktighet är det som gör att Herren din Gud fördriver den för dig. Så vill också Herren uppfylla vad han med ed har lovat dina fäder Abraham, Isak och Jakob. Alltså, motiveringen i texterna är folkens ogudaktighet och att israeliternas invasion är Guds straffdom över de folken. Långt, långt innan det har hänt, så i första Mosebok kapitel 15, så klagar Abraham över att Gud inte håller sina löften. Du har lovat mig en son och vi ska bli ett folk och vi ska få ett land. Det händer ingenting. Och Abraham är ganska kritisk mot Gud. Gud sluter då på nytt ett förbund och säger: jag kommer att hålla mitt löfte. Du ska få en son. Och ni ska få det här landet. Men det kommer att ta lång tid. Det kommer att gå flera hundra år. Och ni kommer att vara fångna i ett annat land. Och sen ska dina ättlingar få komma och inta det här landet. Och så står det: ty ännu har inte amoreerna fyllt sina missgärningars mått. Alltså, bilden som ges är att det är ett folk som lever i uppror mot Gud. Och att Gud väntar. Gud håller tillbaka. Och väntar på att folket ska omvända sig. Men det är klart, det kommer en punkt när missgärningarnas mått är fyllt och det rinner över. Och det kommer en straffdom förr eller senare. I det här fallet väntar Gud århundraden på att folk ska omvända sig. Men de gör det inte.
och till slut så kommer straffdomen. Notera att när straffdomen kommer så kommer den med ett erbjudande om nåd. Rahab och hennes familj förstår att Israels Gud, eller att den levande guden är på Israels sida. Och de ansluter sig och blir upptagna i folket, får bli en del av Guds folk. Och Rahab blir ättling till, eller blir stammoder till Messias, står i Jesus släkttavla. Gud har inte anseende till person. Detta gällde alla i landet. Det står så här i Hebreerbrevet. Genom tron undgick sjökan Rahab att dödas tillsammans med dem som vägrade tro. Den här möjligheten stod öppen för alla. Att ansluta sig till Israels folk och bli upptagna i Guds folket. Gud är inte ute efter att förgöra folk. Han vill att alla ska omvända sig och leva. Notera att samma principer gäller för alla folk. Gud säger till israeliterna, låt inte landet utspy er för att ni orenat det så som det utspydde det folk som var före er. Och vi kan säga att Gud är konsekvent. Israeliterna sviker Gud och blir också fördrivna från landet. Så Gud har inte anseende till person. Nu kan man ju fundera på, var inte straffet orättvist? Var det här folket värre än andra folk? Ja, vi kan inte ge någon detaljerat svar på det, men Bibeln beskriver det som en djupt degenererad kultur. Ett av de exempel som ges i Gamla testamentet på många ställen, det var att det var folk som hade utvecklat en religiös ritual där man brände sina nyfödda till döds, till guden Molochs ära. Och senare i historien så är det israelitiska kungar som väljer att göra samma sak, därför att den sedvänjan hade överlevt på några ställen. Var alla som gick under här lika skyldiga? Gick de alla förlorade för alltid? Ja, här skulle jag ju svara nej. Självklart var alla inte lika skyldiga. Men ungefär som under andra världskriget. Många av de unga tyska pojkarna som i krigets slutskede kallades ut att strida för Hitler var ju relativt oskyldiga till nazismen jämfört med många andra, eller hur? De blev offer för den kultur de själv växte upp i. Ändå så måste det nazistiska systemet nedkämpas i grunden. Det fanns inget annat sätt. Och de förlorade sina liv trots att de var relativt oskyldiga. Och så måste det förstås ha varit i den här situationen också. Många som var offer för dåliga ledare i sin kultur. Att de förlorade sitt liv innebär det att de gick förlorade med sådär nytestamentligt språkbruk. Ja, då får vi säga, det vet ju inte vi. Det här måste vi ju lämna åt Gud, eller hur? Gud har inte sagt sista ordet, så att säga. Utan det får vi ju lämna till honom. Vad hände vid invasionen av Kanaan? Finns vissa ord som talar om en förintelse av allt levande. Femte Mosebok 7. När Herren är Gud för dig in i det land du kommer och tar i besittning, driver han undan många folk för dig. Folk som är större och mäktigare än du. När Herren är Gud överlämnar dem åt dig och du besegrar dem, ska du viga dem åt förintelse. Och det talas i Josua bok om hur man förintar allt levande. Och det är klart, det här tillhör de mest svårsmälta avsnitten i Gamla testamentet. Vad kan man säga om det? Jag skulle säga ett par saker. Det här var en krigssituation. Folken som levde i Kanaans land hade redan under israeliternas ökenvandring anfallit folket. Amalekiterna hade försökt döda israeliterna och de tillämpade förintelse. I krig kan man hamna i en sån situation att det är döda eller dödas. Det finns inga trevliga svenska mellanalternativ av neutralitet och förhandlingar och kompromisser. Utan det, man hamnar i ett antingen eller. För det andra, och det här är viktigt. Gamla testamentet själv indikerar att alla inte ska förstås bokstavligt. Bibeln är fylld av hyperboler, överdrifter. Precis som vi är vana i vår kultur.
Alltså när vi läser om Oscarsgalan och alla som kommer på röda mattan där, så kan ju en journalist som rapporterar därifrån säga: titta här på kändisarna, alla är här. Ja, det kan man ju inte förstå bokstavligt. Alla är inte där i mänskligheten, alla kändisar är inte där. Och det är ju ett sätt att säga väldigt många i kategorin filmkändisar kommer här på röda mattan. Så fungerar många bibliska texter att de innehåller hyperboler. Och vi kan se det uttryckligen i Gamla testamentet när de talar om invasionen i Kanaan. Att vissa grupper skonades, andra drevs iväg, andra ingick man fredsfördrag med. Och andra blev underkuvade av israeliterna som arbetskraft. Det var alltså inte en enhetlig bild av att alla förintades. Så igen måste man läsa det här i sitt sammanhang. De städerna där det används det starkaste orden om israeliternas erövring, där har senare arkeologisk diskussion börjat tala om att dessa städer, som Jeriko, var i huvudsak militära befästningar och inte civila städer. Vilket skulle kunna förklara varför de måste nedkämpas i grunden, därför att det var militära fästen, inte civila städer. Till sist, vilket resultat följde av invasionen? Ja, i det bibliska sammanhang så följer ju välsignelse för alla folk, inklusive de fördrivna folken. Därför att genom det som sker i förlängningen så kommer det en frälsning för alla folk. Så den bibliska berättelsen, the storyline, slutar ju med en scen inför Gud där det står: sedan såg jag en stor skara som ingen kunde räkna av alla folk och stammar och länder och språk. De stod inför tronen och lammet, klädda i vita kläder med palmkvistar i sina händer, och de ropade med hög röst: frälsningen finns hos vår Gud som sitter på tronen och hos lammet. Så i ljuset av den fortsatta historien så finns det en välsignelse i det som taget isolerat ser ut som en hemsk händelse. Hur är det för Tyskland att de allierade nedkämpade de tyska arméerna till så att säga sista man vid andra världskriget? Ja, sett i historiens ljus är det ju gott också för Tyskland. Också för människor i Tyskland, eller hur? Därför att det var i grunden någonting gott man ville åt när man krossade den ondskefulla makten som nazismen utgjorde. Och på ett liknande sätt skulle jag säga att det gäller intåget av Kanaans land. Så kan det stå så här i psalm 47: klappa i händerna alla folk. Och ni ska se att den här psalmen handlar bland annat om intåget. Och israeliterna säger: alla folk har anledning att klappa i händerna över vad Gud har gjort. Jubla över vad Gud har gjort. Klappa i händer alla folk, hylla Gud med jubelrop. Ty Herren den högste är värd att frukta, en stor konung över hela jorden. Han lägger länderna under oss, lägger folken under våra fötter. Han väljer åt oss ett eget land, hans älskade Jakobs stolthet. Ni ser, det handlar om intåget. Gud har dragit upp under jubelrop, Herren vid hornens klang. Spela och sjung till Guds ära, spela och sjung till vår konungs ära. Ja, Gud är all världens konung, sjung en sång till hans ära. Gud är konung över folken, Gud sitter på sin heliga tron. Folkens första samlas, de är Abrahams Guds folk. Jordens mäktiga tillhör Gud, han är upphöjd över alla. Så alla folk kan klappa i händerna på grund av vad Gud gjorde genom Israel. Och i slutändan så ska jordens mäktiga, oavsett vilket folk de tillhör, kunna dra upp inför Herren och prisa hans namn. Det finns något gott för alla folk i det som Gud gjorde också vid intåget av Kanaans land. Ja, det här var en snabb överblick över ett antal både problem i nyateisternas tolkning av Gamla testamentet och perspektiv som vi kan ha på
på enskilda texter. Som sagt finns det väldigt mycket mer att säga. Vill ni ha det som jag har talat om i skriftlig form så finns det i den här boken Gud och hans kritiker som ett av kapitlen. Och ni kan köpa boken här efteråt. Men vi ska också ge en liten stund för frågor, reaktioner, tankar, reflektioner om det finns. Jag har talat om många kontroversiella och svåra saker och det skulle kännas helt fel att inte ge möjligheten att reagera.